Underbara, fina, magiska du. Vad fint att du är här. Här kommer veckans tarot, medial vägledning. Och jag heter Tanja Dyredand och är i mediumskap när korten dras. Idag har vi 3 kort för din kommande vecka. Första kortet är för hjärnan, det mentala. Och här får du vägledning att släppa lite grann på saker som har fastnat ifrån förr. Är det så att du har en förmåga att gå tillbaka, grunna på det som har varit, det du har sagt, det du har gjort. Och även lite kopplingar till minnen från barndomen som kan dyka upp. Eller relationer med familjen, relationer med föräldrar. Eller nuvarande relationer om det är så att du har barn. Är det så att du har fastnat lite grann här? Fundera då på vad har du för någonting här att läka? Vad är det som du ältar? Vad är det som dyker upp? Och vad för någonting härifrån kan du ta med dig, omfamna, som en läkningsprocess? Är det så att du behöver förlåta dig själv eller några andra? Fundera på vad det finns för läkning i det. Är det så att det inte går att förlåta? Bara känn att du kan då släppa dig fri lite mer. Älskade du. Och ta den här veckan till att läka dig. Unna dig att läka dig lite extra. Just när det gäller den här ältandet. Och förmågan att gå tillbaka till det som har varit. För vet du, du är just här och nu. Och det du har fått med dig, det har du kunnat få som en visdom. Någonting du kan ha med dig för att skapa en ny tillvaro här och nu. Och det andra kortet, det är vägledning till din kropp. Och här får du det klädda kortet ego. Det vill säga att du kan börja släppa på dina föreställningar och tankar om din kropp, din hälsa mer denna vecka. Och fundera på vad är det som gör att du kan bli lite fixerad. Fixerad exempelvis på hur du ser ut snarare än hur du känner dig. Om det är så att det dyker upp dömande tankar. Destruktiva tankar eller negativa tankar kopplade till din kropp. Det kan också vara så att du kan nästan känna dig fången i din kropp. Så tillåt nu denna vecka att krama om dig. Vända dessa negativa tankar till att se om du kan tycka om dig precis som du är. Din kropp. Precis som den är. Och välkomna din kropp och dig. Precis som du är. För du är tillräcklig, fantastisk och underbar. Och du får här även hjälp av ärkeängeln Jofiel. Är det så att du kämpar med din kropp, din hälsa på något sätt? Om det är smärta, utmaningar eller andra saker. Hon har fastnat lite granna i tankevurporna. Be då Jofiel om hjälp att sätta dig fri. Att bli fri från dessa bojor. Fri från att känna dig fången in i din kropp. Älskade du. Och sist ut, vägledning för ditt hjärta. Får du klädda kortet 0 och drömmaren. Och tillåt nu hjärtat att vara den här drömmaren. Dröm dig bort och använd dina drömmar till att skapa den tillvaro som du vill ha. Följ ditt hjärta. Följ dina drömmar. Och bara känn att du är välkomnar oväntade möjligheter. Är det så att du står inför att ta en chans? Gör det då, säger vägledningen just inför denna vecka. Så
Öppna dina armar. Låt hjärtat tala. Välkomna med drömmaren nu alla dina drömmar. Och är det så att du känner att du fastnar här får du även hjälp av ärkeängeln Metatron. Metatron som är ärkeängeln för att stärka självkänslan. Så underbar period nu att bara tillåta dig gå in i att stärka självkänslan. Göra någonting bara för dig. En härlig self-love-stund där du stärker dig själv, släpper taget om det förgångna och välkomnar också hjärtats röst. Och det var vägledningen inför din kommande vecka. Och jag passar på att önska dig en magisk vecka. Och kom ihåg att magi börjar med dig.